Hallå där, jag tänkte att vi skulle gå igenom provet i andregradsekvationer som vi hade. Det här är mitt andra försök att göra, eller tredje egentligen, mina gamla inspelningsmetoder pajade. Så nu kör jag med kamera istället och ser hur det funkar. Det finns ju andra lärare som lyckas bra med den här metoden. Första problemet handlar om Emma Österberg som är lagledare för Stockholm Mean Machines. Hon sparkar en boll här 30 meter, eller ja, hon vill komma 30 meter fram till målet. Och målribban här sitter 3 meter upp. Det är lite ovanlig sport med amerikansk fotboll. Man måste komma över den här ribban för att få poäng. I vanlig fotboll så får man inte så mycket poäng om man kommer över ribban med bollen. Och så har vi ett funktionsuttryck här som beskriver bollens höjd efter x meter framåt. Så ska vi kolla i första uppgiften. Får bollen tillräckligt höjd för att passera ovanför målribban? Då ska vi se. Kan vi skriva här 1A i uppgiften. Bollens höjd efter x meter lika med, och då hade vi det här uttrycket då, h av x som är 0,008x gånger 50 minus x. Ja, och efter 30 meter då, när bollen har gått 30 meter fram till målet. Efter 30 meter är höjden h av 30. Så vi sätter in att det har gått 30 meter fram här då. Och så får vi 0,008 gånger 30, x är 30. Gånger 50 minus 30. Lika med. Och sen så kan vi slå det här på räknare. Skriv gärna så här då. Räknare. Så att jag vet att du har räknat ut det här. Någonstans. Kan vi slå det här. 0,008 gånger 30. Gånger 50 minus 30. Lika med. Det här syns nog inget bra för dig. Men 4,8 blir det i alla fall. 4,8. Kan vi skriva ett svar på det? Svar. Ja. Bollen går 4,8 meter över marken vid mållinjen. Jag vet inte. Så, vid målet. Kan vi markera att det är vårt svar. Så har vi redovisat det här på ett bra vis. Kan vi testa uppgift 1b också när vi ändå är igång. Här. Hur långt framför eller bakom målet landar bollen? Då ska vi se. Bollen landar då höjden är lika med 0. Det är liksom så det vi menar med att en boll landar. H av x är lika med 0. Och det är samma sak som att säga, kan man markera med en sån här ekvivalenspil. Som att 0,008x gånger 50 minus x är lika med 0. Det här skulle vi kunna multiplicera ihop och använda till exempel PQ-formen för att lösa. Det finns ett fiffigare sätt, nämligen nollproduktsmetoden. Så jag kan skriva det med en annan färg då. Kan du markera här. Hur du löser det här. Nollproduktsmetoden. Så får vi då. Om två saker multiplicerade med varandra. Två faktorer är noll. Så måste. Eller om produkten är noll. Så måste någon av faktorerna vara noll. Det vill säga att x är lika med noll. Egentligen 0,0008x är lika med noll. Den delen. Eller den här delen. Eller. 50 minus x lika med 0. Och det här ger oss att kan faktiskt sätta en ekvivalenspil här också. X1, vår första lösning när det här blir lika med 0, det är att x är lika med 0. Och x2 är lika med 50 om det här ska bli 0. Då får du gärna markera här vad de här grejerna är för någonting. Kan vi säga att det här är startpunkten. Där Emma sparkar iväg bollen. Då har den gått 0 meter framåt. Då är den också ner vid marken. Och det här måste då vara landningen.
Så då landar den 50 meter bort. Målet sitter 30 meter bort. Ska vi se. Kan vi skriva här. Målet är 30 meter bort. Kan vi skriva ett svar här. Det här sista biten är så pass enkel att den behöver inte göra några egna uträkningar för, tycker jag. Bollen landar 20 meter bakom målet. Om vi ville så skulle vi kunna sätta in x lika med 50 i det här uttrycket och kontrollera att det faktiskt blir 0. Det är väldigt snabbt gjort när vi har nollproduktsmetoden här. Om vi sätter in x lika med 50 så kan vi fundera över vad det här blir. Men det här vet vi blir 0, så det här kommer bli 0 alltihopa. Sista uppgiften då i ettan här. Hur högt når bollen som mest? Ja, då ska vi se. Tar vi ett nytt papper till det här. Så, plocka bort det gamla. Bort med det gamla, in med det nya. Så, där ligger den fint. 1C. Hur högt når bollen som mest? Då kan vi till exempel säga att bollen är som högst mellan start- och landningspunkt. Är som högst mitt emellan nollpunkterna, tänker jag skriva. Mitt emellan nollpunkten, det vill säga x1 lika med 0 och x2 lika med 50. Där har vi nollpunkterna. Det vill säga bollen är som högst vid x lika med 25. X. Bollens höjd ges av h av x som innan. Bollens höjd ges av h av x. Och i det här fallet så vill vi veta då h av 25. När bollen har gått 25 meter fram, då får vi 0,008 gånger 25 gånger 50 minus 25. Oops. 25 sådär. Och det här är alltså då h av x är lika med 0,008 x gånger 50 minus x, står i uppgiften, den här formen. Och det här blir då i sin tur 0,008 gånger 25 gånger 25. Och då kan man tycka, vad intressant att det blev just 25 och 25 där. Det är ingen slump. Den som vill kan fundera mer över varför det blir så. Kan vi slå vad det här blir? 0,008 gånger 25 i kvadrat, trycker jag direkt, och det blir 5. Okej. Okay. Lika med, så skriver jag här, jag använder räknare. Lika med 5. Ja, så efter 25 meter är bollen 5 meter upp. Svar. Bollen är som mest 5 meter upp i luften. Och det råkade vara efter 25 meter. Det var första uppgiften det. Ville man, hade man kunnat lösa det här grafiskt med sin räknare istället och sätta upp en funktion som heter 0,008x gånger 50 minus x och kolla högsta punkten genom sin räknare eller så. Vi kan ju se lite kort hur det hade sett ut. 0,008x gånger 50 minus x på det här viset. Jag trycker graph på den, det där var ingen rolig. Ta zoom standard och se om vi kan se någonting av det. Här kommer bollen, den går upp och sen iväg. Och då tänker vi här, var inte så bra koordinater så vi får ändra det här på något vis. Ta från x till no, från 0 till säg 60, y min 0, y max 10, det blir jättebra. Här kan vi se bollen som går, hur högt den är efter olika antal meter fram. Och ville vi kunde vi ta second kalk och kolla här 0 till exempel. Försöka hitta nollställen. Left bound, nollställe mellan här och tick, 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 här. Så säger den, det är när x är lika med 50 här. Och det är ett helt okej sätt att lösa det här, det är till och med rätt smart tycker jag. Men då måste du redovisa hur du använder räknaren för den här. Inte alla små steg, men liksom, jag använder räknaren och ritar upp den här funktionen. Så.
Vi kan också hitta maxvärdet här. Maximum mellan, jag kan trycka ett x-värde, vi kan ju se 20, mellan 20 och 30. Så här. Och då kan räknaren hitta att det är, bollen är som högst upp när x är lika med 25 och några små decimaler. Och då är y-värdet 5, det vill säga höjden är 5. Så kan vi också jobba om vi vill det. Det var den uppgiften. Vi ska kolla in nästa uppgift i nästa video. Vi ses där. Hej då!